Ja, då var ni välkomna till ett nytt avsnitt av Manges EM-studio. Och idag har vi nästan intagit den tyska EM-studion för att göra vårt eget program. Och vi har med oss resultaten från gårdagens spännande omgång. Och då har den spännande utvecklingen varit som sådan att Johan Skutin håller ledningen på 11 poäng. Men de två andra prispallplatserna innehålls nu av Per-Erik Persson och Madeleine Lundström på 10 poäng. Ni fan. Det visar ju bara att det här tipset handlar om ren och skär tur. Folk turar in sina resultat till höger och vänster. Madde kan ingenting om fotboll. Det här är den gamla tipsvinnaren. Oj. Erik Persson. Bra jobbat, ni som har ettat på att vi är. Ja, och jag är inte bitter. God tur i kvällens match. Och det var allt från Briens i Österrike.